är det väl som är otursman här. Försöker att bryta, men ramlar liksom mer in i Ivanovski. Och straffspark för Mjällby. Och en jättechans. Och det är Christian Wilhelmsson som kan få en mycket fin start på sin comeback. Straffspark, Wilhelmsson mot Andersson. Och han lägger den i mål. Christian Wilhelmsson! 1-0, 1-1 ska jag säga. Ja, 1-1 förstås, inget annat utjämnat. Wilhelmsson, Mjällby tillbaka.